har vi en kock här idag. Mm. Det är hemkunskap. Ja. Då tänkte jag att du får göra din egen lunch, visst? Mm. Vad blir det för menyn? Det här är den här. Och vad är det då? Ja, det är det. Majoner och folk. Ja. Och smarrig. Mm. Sen har jag tagit av och kniven. Så. En kniv och en mitte. Varför? Mm. Fan nu. Och den här. Den här är för fan här klar. Mm. Mm. Det blir något smarrigt. Nu kan du nog sätta ner värmen lite grann på kolvarna. Men det var inte faktiskt fel. Musiklektion idag också. Mm. Va? Och så var det keyboard. Ja. Och då tar vi fram de gamla låtar. Mm. Vad är det här för någon? Hefrunella. Ja. Och den kan... Då ska vi höra. Åh, hoppsan sa. Här har det hänt saker, Abbe. Va? Tjena. Tjenare. Är det här det berömda tältet? Ett P. Jobbar du i NO? Mm. Och... Vad är det? Vilket klurigt korsord, visst? Mm. Är du inte med här? Är du inte det? Nej. Mm. Har den försvunnit? Ni tror jag ser den. Där. R. O. Bra. Vad härligt det är idag. Ja. Vad hade vi för grader? Ingen aning. Var det 7, va? Ja. Det som är fördelen man har haft 28. Det skotrar för hela slanten. Ja. Sista ja. Fan med min skoter. Det är coolt där. Far över den. Vad är det? Är det en å eller? Vattenskillar. Mm. Oj, oj. Hur många har fastnat där i den? Ingen aning. Vi har sett två, visst. Ja. Och så är det både nya och gamla skotrar, visst. Ja. Mm. Men det var ganska bra tidsfördriv på behandlingen. Mm. Och nu byter jag till att ha snö. Nu byter vi till snö. Helt ljuvligt idag. Var älgen där uppe, Mark? Såg du den? Han försvann tyvärr bak i träden där, så jag vet inte om vi får se honom mer.
Sa du, ska jag sitta här? Nej, du får ta ner igen! Vad säger du? Sitter du på första parkett? Ja. På max mattelektion. Sju. Sju ska du hitta. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Härligt! Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, ten. Hej, ja. Har sex. Om man är en. Är det fusk nu? Och sen om jag vinner på det här som är helt lottat. Har fyra. Har fyra. Få se. Har fyra. Nej. Det är ett busfärg här som försöker lura mamma. Får. Du är engelska nu? Ja. Får. Vad är det för nummer där uppe? Seven. Men så, du hade tänkt lura mig igen. Seven var det. Well done! Mm. Vad har vi där då? Five. Nej, men gör ordentligt nu. Du behöver inte lura mig. Eight. Bravo! Är det någon mer? Nej. Ja, bra. Klar. Då. En. Två. Oops. En, två, tre, fyra. Ah. Är det idrottslektion? Ja. Du vill inte vara ute i kallvädret va? Nej. Så du har hittat boxbollen. Kör hårt. Nu är jag klädd i hela avsnittet. Och så ordet till. Det snöar det. Mm.8. Ja. Det ska filma. 3 för 4 då. 5 då. Är det? Ja då. Är det? Vad sa du? Mm. Vad var det på för något? Den? Ja. Står det då? Nu får du ta hjälp av någon här om du är osäker. Mm, nej. 3 plus 4. 8. Nu chansar du va? Du. Ska du ut? Fast det är snöstorm. Ja.
nu har du en tuffing här. Va? Rulla fast den. Måste Mille Amby ut och kissa. Åh. Fast i snöstorm så måste man ju det. Ja. Kan du spela bandy ändå? Ja. Okej. Okay. Nej, det var inte så lätt. Går det inte? Nej. Men du behöver ju ut. Vad jobbigt. Ut i snöstormen här. Ja. Kolla upp. Bra jävla. Ja. Ska vi? Det är inte lätt att pinka idag. Va? Alltså det är ju galet. Hur ska det gå att pinka? Det borde mina spår för det. Kör vi svenska idag? Mm. Och du försöker få ihop meningar. Mm. Och allt handlar om glass. Ja. Det passar ju bra på en fredag. Mm. Vi som har glasskväll ikväll. Oh ja. Vad har du kommit fram till då? Ska börja med glassen. Glassen. Är. Det finns inget är. Glassen. Har. Har. En. En. Söt. Mm. Nöt. Nöt. Nu är det nog att säga på nöt. Nöt. På.
Toppen. Bra. Nej. Så ja, snyggt. Klar. Ja. Har du gjort svenskan? Ja. Skönt. Är det lite rast nu då? Ja. Mm? Det är skönt för mig. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh. Vad blir det? Ten books. Bra. Engelska? Mm. Du räknar här. Mm. Vad är det nu du ska räkna då? Birds. Birds. Ska gå med lite sopar? Ja. Ja, varsågod. Mm. Kommer de fastna? Mm. Jag har en tiger då här. Flytta på blada, på slutet på bada. Du hjälpata, du hjälpata. Har du sugen att röra på dig? Ja, absolut. Ja. Just efter behandling. Igen så är det skönt. Det där är ju en suverän aktivitet, speciellt idag då det är svårt att vara ute. Mm. Är du något trött? Ja, det tror jag avbryter du vet. Gud vad du kämpar. Asjobbigt. Ny snödag. Ja. Och pappa spottar redan. Det här är klart. Nu väntar aldrig klart slut. Ude sotta. Nu ska vi skotta tak. Ja. Jag ska vara på marken, inte på taket. Pappa har ju en sån där grej som vi har lånat. Ja. Och nu ska vi gå ut och kika. Ja. Kom igen, nu får ni inte det. Slåssar, inte slappar. Går du att spela? Ja. Det var så här, lyfta in nu. Inte slapp. Jag tror det är att utmana ödet att ta snön nu, vännen. Kom igen.